62-37, Ines för enklare och tricket. Ska jag titta. 4 multiplicerar med x plus 6 i parentes genom 2. Subtraherar med 24 till tricket 2x minus 8. Beräkna trickets värde före och efter förenkling för att x-värde som du väljer själv. Förenkla det till 2x minus 8. Så vi tittar på x är lika med 4 då. Så är det 4 multiplicerar 4 är där med 6 dividerar med 2. Så där med 24. Så vad får vi då? 2 multiplicerar med 10. Så där med 24. Alltså den här blir 2. Och sen 4 är där med 6 är 10. Så är vi 20. Så är negativ 4. Så 2 multiplicerar med 4. Så där med 8. Alltså x är 4 har vi gjort här. X är 4. 8 minus 8 är lika med 0. Ja. Är hennes förenkling korrekt? Nej. Därför att före och efter det ska vara samma. Så ska vi prova om det hur man förenklar den här. För 4, x är där med 6 genom 2, så är där med 24. Den här är väl 2 som vi har sagt. Så har vi 2, x är där med 6, jag multiplicerar med den i parentes, så är där med 24. Så har vi 2x och sen är där med 12, så är där med 24. Så har vi 2x subtraherar med 12. Ska det vara. Vi ska prova nu när x är 4. Så 2 multiplicerar med 4 subtraherar med 12. 8 minus 12. Och negativ 4. Så är det med. Det blir lika. Så det här förenklingen är fel. Det ska vara så. Okej. Okay?